Hur länge har du skjutit? 3 år. Per. Martin. 14. 13. Hur länge har ni skjutit? 8 år. 6 år. Figgeholms skytteförening startades 1923. Skytte på den tiden och många år framåt var inriktad på militära vapen. Och de flesta skytteföreningar ingick då också som en del i totalförsvaret. Efter andra världskriget var föreningen inaktiv under många år för att återstarta i mitten av 90-talet. I dagsläget är vi mest inriktade på skytte med luftgevär inomhus under vinterhalvåret och med korthållsgevär utomhus på sommaren. Föreningen har cirka 60 medlemmar, där den yngsta är 7 år och den äldsta är över 80. Skytte, det är en sport där killar och tjejer tävlar på lika villkor. Det är faktiskt så att tjejerna ofta har bättre resultat än killarna. Det är inte så mycket.